eller Advanced Package Tool är en pakethanterare för Debian. Det betyder att alla paket, eller rätt sagt, det betyder inte, men det fungerar på det sättet att i Debian så finns det tillgång till ohyggliga mängder programvara, över 60 000 färdigkompilerade paket som ger någonting. De här paketen ligger alla lagrade på hårddiskar runt om på jorden i så kallade Debian repositories. Jag använder kommandot apt för att få åtkomst till ett sånt här repository. Jag kan använda apt för att kolla vilka programvaror som finns överhuvudtaget. Jag kan använda apt för att ladda ner och installera någon programvara som jag vill ha. Jag kan använda apt för att ta bort programvaror och så vidare och så vidare. Jag tänkte skulle ta och titta lite mer på hur apt ser ut och framför allt hur apt fungerar. Så det vi gör är att vi hoppar in på våran server, loggar in som rotanvändare eftersom vi nu ska hantera saker som är endast möjliga att kunna hantera om man är en rotanvändare. Advanced Package Tool använder sig av den programvara som finns i Debian repositories. Information om de här repositories, vilka som jag använder mig av, finns i etsy apt-sources.list. Etsy apt-sources.list. Vi tittar på den där. I den här filen ligger det lagrat vilka olika repositories som jag använder mig av. De här filerna kan, eller de här raderna kan antingen börja med en brädgård eller en hashtag eller vad man vill kalla den. Det betyder att raden är utkommenterad. Här har vi några rader som inte är utkommenterade. Första raden här, där står det deb. Det står en adress till en server. En server som jag för övrigt kan surfa till. Därefter står det Bullseye som är då distributionen som jag använder just nu. Och sedan så står det main, jag använder mig av huvudkatalogen, den vanliga platsen att installera paket ifrån. Så på det sättet så kan jag då se vilka källor som jag laddar ner skript ifrån. Jag hoppar därifrån. Tänkte nu att vi skulle göra ett litet uppdateringsskript. Det här är bland de första sakerna jag alltid gör på en Linux-server. Så jag säger nano och jag vill skapa ett uppdateringsskript av den enkla modellen som ligger i bin och jag vill kalla mitt skript för uppdatera. Den här filen finns inte. Jag brukar alltid skapa just bin uppdatera bland det första jag gör. Bara för att på ett snabbt och smidigt sätt kunna installera uppdateringar. När jag ska installera uppdateringar så behöver jag göra tre saker. Jag behöver ge tre kommandon. Jag behöver berätta apt update. Det apt update gör är att den kontrollerar vilka saker, vilka programvaror som jag har lokalt en referens till, som jag lokalt vet om att de finns. Jag synkar den där listan över mina lokala vetskaper om vilka programvaror som finns och vilken version de är i med det som finns nyss precis lagrat i Debian repositories. Jag frågar helt enkelt en server om att få den senaste listan över programvaror som finns. Den här listan laddas ner till min lokala dator och nu innehåller min dator helt enkelt en korrekt lista över vilka programvaror som finns och vilka versioner de är i. Det där gör jag först. Nästa kommando vill jag bara ska kunna köra som det första kommandot gick att slutföra. Om jag skriver dubbla och tecken så betyder det kör det här kommandot om det förra kommandot lyckades att slutföra. Det jag skriver är apt upgrade.
apt-upgrade kommer att se vilka versioner och programvaror har jag installerade på datorn. Finns det möjligen någon version av någon programvara som är nyare än det som jag har installerat, det vill säga finns det uppdateringar? I sådana fall installera de här uppdateringarna. Svårare än så är det faktiskt inte att hålla ett Debian-system fullt uppdaterat. Jag brukar dock lägga på ett tredje kommando. Om den lyckades att köra alla dessa uppdateringar som möjligen kan tänkas varit, så kör jag efteråt slutligen ett kommando som heter apt-clean. Apt-clean kommer då rensa bort gammal programvara som ligger cache-lagrad och så vidare. Programvara som jag inte behöver. Så där vill jag att mitt uppdatera-skript ser ut. Så jag trycker på Ctrl-O i Nano. Den frågar, vill du spara filen bin uppdatera? Jag trycker på Enter för jag tycker ja på den frågan. Därefter trycker jag Ctrl-X för att avsluta redigeringen av filen. Om vi nu tittar på filen ls-al-color bin uppdatera så ser vi att filen finns där och ser ut på det sättet. Det som vi gjorde precis var ju ett skript och för att skriptet ska kunna exekveras så behöver vi ju berätta att det här är inte en textfil, det här är ett körbart skript. Och det gör vi genom att använda kommandot changemod. Så jag säger changemod, ägaren till filen, det vill säga den user som har skapat filen, ska ha nya rättigheter. Jag lägger till rättigheter med plustecknet. Och jag lägger till rättigheten X för execute. Och filen som jag vill göra detta för är filen bin uppdatera. Vi kan nu ta och titta på hur filen ser ut igen efter vi har kört det där kommandot. Och här ser vi mycket riktigt att ägaren till filen får lov att läsa, skriva och exekvera filen. Så på det sättet så kan vi göra för att helt sonika skapa oss ett skript som ser till att uppdatera datorn. Ska vi köra vårt uppdateringsskript? Det är inte krångligare än så här. Vi kan rensa skärmen och helt enkelt säga uppdatera. Och trycka på Enter. Uppdateringsskriptet kommer att köras och de här tre kommandorna som vi skrev in kommer att köras. Den kommer först att synkronisera den lista över paket som jag har lokalt med den listan som finns i stora vida världen på Debian repositories. Installera eventuella nya programvaror och slutligen rensa bort gamla cache-filer som vi exempelvis kan ha fått. Vi har nu använt apt för att leta upp saker och ting. Jag kan göra saker och ting med apt. Om jag exempelvis säger apt-cache letar i den här listan som jag har uppdaterat med hjälp av apt-update. Alltså den lista över programvaror som finns att tillgå i Debian repositories. Jag har hittat en fil nämligen som är installerad med 7-zip. Finns det någonting som har att göra med 7-Zip? Finns det som programvara helt enkelt? Trycker på Enter. Förlåt. Skrivit fel. Apt-cache search vill jag göra. Jag vill söka i katalogen. Jag glömde det där ordet. Apt-cache search 7-Zip. Och trycker på Enter. Vi letar nu i våran katalog. Våran lokala mapp. Och ser att det finns flera program som är av typen 7-Zip. Jag får alltid många, många svar på det här. Men jag vet om att det jag söker på, det verkar vara den här som heter P7-Zip. 7ZR File Archiver with High Compression Ratio. Det är det där programmet som jag vill ha. Jag tänkte vi ska ta och installera det där programmet. Installera programmet gör genom att säga apt, install och namnet på paketet. P7-Zip heter programmet. Apt install P7-Zip
kommer att gå ut till Debian repositories, hämta hem den senaste versionen, installera den senaste versionen och allt är frid och fröjd. Så på det sättet så kan jag då ladda hem nya programvaror. Här ser vi då att jag har fått ett suggested package. P7-zip är grundpaketet, men det finns ett annat paket som nästan hör ihop med det här paketet. Ett paket som heter P7-zip full, som ger mig många fler möjligheter att kunna hantera komprimerade filer. Men på det sättet ska jag då installera programvara med hjälp av apt. Jag kan naturligtvis även ta bort programmet genom att säga apt remove och programmets namn eller paketets namn, p7-zip. Om vi skriver apt remove p7-zip och trycker enter, så säger den att de här paketerna kommer jag nu att ta bort. Vill du göra det? Det kommer att resultera i att ett paket kommer att tas bort och jag kommer att spara 1,1 megabyte hårddiskutrymme. Ja, jag vill ta bort den där. Så jag trycker på enter. I de absolut flesta fall installerar jag programvaror som finns i Debian repositories. Det kan dock hända att jag installerar eller vill installera något program som inte finns i Debian repositories. Jag kanske laddar ner hem något program från nätet som jag vill använda mig av i form av ett deb-paket. Ett exempel på ett sådant paket är Visual Studio Code. Visual Studio Code, denna grafiska hanterare av textfiler eller utvecklingsmiljö eller vad man nu vill ge den. Den där finns inte i Debian repositories. Om jag ska installera det där så laddar jag först hem paketet i form av en så kallad deb-paket eller en deb-fil. Och jag använder då kommandot dpackage eller dpkg för att installera det. Jag skriver dpackage, install och namn på paket.deb. Så på det sättet så kan jag då använda dpackage för att installera programvaror som jag har laddat ner från nätet någonstans. Ett paket som inte finns lagrat i Debian repositories. Låt oss nu säga att jag vill installera ett paket som heter HWB. Det finns faktiskt ett paket som heter HWB. Det här är bara som ett litet exempel. Om jag då säger apt install HWB. Nej, det finns inget paket som heter HWB. Jag vet dock att det finns ett program som heter HWB och det här paketet ligger inte med i Debians huvudmapp så att säga. Det ligger i det ligger under non-free eller om det var under contrib. Någon av de här två ligger det här HWB-paketet i. Så det innebär att i och med att det ligger i non-free eller i contrib så är det då inte Debian-utvecklarna som ser till att sköta om utvecklingen av det här paketet. Däremot så finns det då möjlighet att även om det är en tredje part som står bakom programmet så kan jag komma åt programmet. För att komma åt andra repositories än bara den vanliga så tar vi och kan använda Editor Nano för att editera våran apt-fil, våran apt-sources.list, etc-apt-sources.list. Trycker på enter. Här ser vi att vi använder main enbart för att hämta hem paket. Om vi lägger till contrib och non-free på den här, kan jag även lägga till contrib. Jag rekommenderar starkt att stava rätt när man är här, för annars kommer vi få ett felmeddelande. Ingenting kommer att explodera, men vi får ett felmeddelande. Jag lägger till contrib och non-free också som ytterligare kanaler som vi vill hämta programvara ifrån. Ctrl-O, Enter, Ctrl-X för att hoppa ut.
Jag har nu lagt till 2 stycken repositories till. Jag använder dels Debians vanliga repository och jag använder nu dessutom även Contrib och Nonfree. Eftersom jag har lagt till nya kanaler så behöver jag uppdatera min lokala lista över paket. Så jag skriver apt-update för att göra synken mellan repositories och min lokala dator. Jag ser nu att den går ut och frågar dels mina gamla vanliga Debian repositories. Den går dessutom ut och tittar vad som finns i Nonfree och i Contrib-katalogerna. Om vi nu bläddrar upp till vårt gamla kommando och säger att vi vill installera HWB. Då ser vi att det fungerar alldeles strålande. Vi har nu installerat paketet HWB som inte låg i Debians vanliga kanal men som gick att hitta i Contrib eller i Nonfree-katalogen. Om vi undrar vilken av de här katalogerna som det här kom ifrån så kan vi titta på get-raden där. Där står det i ganska långt ner på skärmen. getdebian.org /nonfree. Jajamensan, då är det i Nonfree-mappen som vi har letat för att hitta den här programvaran. Om det är någon programvara som vi undrar över så finns det en webbsida som heter packages.debian.org som man kan titta på. Där står det allt möjligt om vilka paket som finns. Man kan söka på paket och webbsidan heter packages.debian.org. Vi tar och rensar skärmen. En sak vill jag dock göra. Jag vill inte ha de här Contrib och Nonfree repositories på min dator. Jag vill bara ha den vanliga main-mappen. Så om vi använder Nano för att titta på etc/apt-sources.list. Jag tar mig till raden med Contrib och Nonfree och suddar bort de här. Så att nu använder jag enbart main och enbart main-katalogen för det här. Ctrl O, Enter, Ctrl X för att hoppa ut. Nu använder jag enbart main-mappen, alltså den vanliga platsen. För att ge min lokala dator en uppdaterad lista över vad jag har så säger jag apt-update. Så där. Nu använder vi bara Debians normala, vanliga kanal för det där. Skrev clear för att rensa skärmen. Apt eller Advanced Package Tool är ett fantastiskt verktyg som vi använder för att installera programvara med i Debian-världen. En av många fördelar som apt ger mig är en automatisk dependency-lösare. Och vad betyder det där då? Låt oss säga att man vill installera till exempel webbläsaren Firefox. Jag kan inte på mitt textbaserade system installera det här grafiska programmet. Jag behöver någon form av fönsterhanterare också. Om jag bara skriver apt-install Firefox, det kommer att funka därför att Firefox i sin tur bygger på att jag har till exempel en grafisk miljö. Den grafiska miljön bygger på att jag har en skalbaserad miljö med alla libraries och saker som hör till att få mitt skal att funka. Genom att bara säga apt-install Firefox kommer den att se, japp. Utöver Firefox så kommer jag behöva installera exempelvis en grafisk miljö. Jag kommer att behöva installera det där och det där också. Men apt löser uppgiften. Så dependency-lösningen är en av de stora fördelarna med Advanced Package Tool. Jag kan se vad olika paket beror på med hjälp av apt-cache. Apt-cache har vi sett tidigare. Jag kan använda apt-cache search för att söka på saker. Men om vi
är intresserad av att titta på vilka dependencies ett paket har. Om jag skriver apt-cache show och namnet på ett paket, vi kan väl ta NTP. Så får jag upp massvis med information om just paketet NTP. Vilken är MD5-summan för paketet? På det sättet kan jag se om paketet har blivit modifierat eller inte. Av alla saker som vi har här så finns det en rad där det står vilka dependencies det här har. Om jag skriver pipe, grep, depend efteråt och trycker på enter. Apt-cache show NTP, pipe, grep, depend. Vi kommer att prata lite senare om vad pipe och grep och sånt där, vad det är för någonting. Men låt oss säga att apt-cache show NTP skickar ut massvis med rader med text. Det jag gör är att jag greppar tag i raden som innehåller ordet depend och trycker på enter. Här ser vi att det fanns en rad som började med ordet depend. Och programmet NTP dependar på att jag har kommandot add user installerat. Att jag har kommandot eller att jag har LSB base installerat och att LSB base är minst i version 3.2-13. Att jag har NetBase-paketet installerat, TZ-data-paketet installerat och några till. Så med apt-cache show så kan jag då få reda på vilka dependencies ett paket har. Och det där är mycket, mycket smidigt. Så vi har ju installerat alla program som det här NTP dependar på. Och av den anledningen så kan jag nu, om jag vill, installera programmet NTP. Så det där var en liten kort översyn till hur Advanced Package Tool funkar. Apt är pakethanteraren för Debian. Det är hela tiden apt som vi använder oss av för att installera program, ta bort program, kolla vilka program som finns att tillgå bland dessa över 60 000 färdigkompilerade paket som Debian erbjuder. Apt är ett mycket, mycket bra verktyg att lära sig hur det fungerar. Och allt funkar med hjälp av att apt kommunicerar med en konfigurationsfil som ligger i etc.apt.sources.list för att därifrån kunna ta beslut om vilka program som finns att tillgå och vilka som inte finns att tillgå. Apt, det är bra grejer det.